Att röra på sig, till exempel genom löpträning, gör dig starkare både mentalt och fysiskt. Något som är oerhört viktigt för att komma igång med löpträningen är att dina skor och kläder sitter bekvämt. Med rätt skor kan känslan bli att du studsar fram, och det är en känsla vi mer än gärna välkomnar. Tillsammans med ASICS och deras frontrunner tar vi upp de frågeställningar om just komfort och löpning. Hög komfort på löparskor innebär framförallt att skon har en mjuk känsla vid isättningen av foten, samtidigt som den absorberar stötar på ett bra sätt. Det kan även vara så att du behöver varva skor beroende på vilket underlag du löptränar på. Springer du på asfalt eller liknande hårdare underlag rekommenderas en neutral eller stabil sko beroende på ditt löpsteg. Springer du mer i skogen eller på andra ojämna underlag är en trailsko i slitstarkt material med bra grepp en sko du ska satsa på. Hur ska en löparsko sitta? Hur dina löparskor bör sitta beror lite på hur din fot rör sig. För en skönare löpkänsla och stöd på rätt ställe kan det vara bra att veta hur dina fötter ser ut. För att veta vilket löpsteg du har är det enklaste sättet att komma in till oss i en av våra butiker för rådgivning och helt kostnadsfri löpanalys. Vad ska jag ta för storlek på löparskon? När du provar ut dina löparskor är det viktigt att du provar båda skorna, då många har olika stora höger- och vänsterfot. En löparsko ska sitta bekvämt redan från början. Det är inte en sko du går in. Tänk på att inte välja för liten sko. Ofta går du upp en storlek i jämförelse med andra skor. Du ska ha cirka 1 cm kvar fram i tån. Detta för att dina fötter svullnar när du springer och tårna glider fram något i löpsteget. Hur många löparskor ska jag ha? Springer du mer än 3 gånger per vecka, olika distanser eller olika tempo, är det klokt att ha fler än 1 par löparskor. Då håller skorna längre, du får en bättre löpkänsla och minskar skaderisken. Till exempel 1 par mängdträningsskor för längre rundor och 1 par lättviktsskor om du vill höja tempot och springa intervaller eller ett snabbare pass. Hur ofta ska jag byta ut mina löparskor? Det beror helt på hur ofta du springer. Det pratas mycket om specifika mil, men om dina löparskor känns bra efter 100 mil så är det inget måste att byta. Många skor håller upp mot 200 mil och bra mycket längre än 3 år. Vårda, rengör och tvätta dina skor på ett bra sätt, då håller de längre. Intersport har det du behöver för din löpning. Allt från rätt löparskor till dina fötter och ditt löpsteg till bra kläder så att du kan ge dig ut oavsett väder. Happy running!